lite brudskräp kan man säga. Lite smink, en handväska som är överproppad, en kudde. De här lådorna har haft ambitionen att jag ska plocka ner grejer i. Ja, vad säger ni? Tycker ni att det behövs en liten upplyftning här? Jag tänker göra ett sminkbord här faktiskt. För att jag har så otroligt mycket smink på mitt skrivbord så att jag får inte plats där. Och då tänkte jag att nu ska jag ta och fixa det här stället. Så att nu får det bli någonting annat här. Gardinerna ska bytas, soffan ska väck, in med skrivbord, sminkbord. Och köra igång det här äntligen. Vad säger du, Katte? Vad säger du? Bert Larsson? Ja, alltså, jag tycker det är skräpigt här också. Det är blomblad som ligger här. Jag tycker verkligen... Hallå Larsson? Ja, alltså, det var som en pap. Det är den där fyrkanten. Ja, det tycker jag är jättekonstigt. Ni människor är lite konstiga. Och så stökigt är det här. Man kan ju få städa här. Ja, ni vet väl det. Katterna bor först och ni är bara våra betjänter. Så ni vet det. Ja, så kött igång och städa nu, Matte. Finns det något godare än jordgubbar? Mums, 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 säger jag. Så gott. Jag tänkte säga att jag har sminkat mig idag. Med NYX Glow. Kaja. Här, bronzer och highlight. Kajas... Classy palett. Den absolut bästa. Kan rekommendera. Den ska komma in. Sa Bianca senast på sin video. Sen har jag använt mig av. Den här. NYX. Som är både. Vad heter det. Läppstift. Eller torrt läppstift. Kan man säga matt läppstift. Med glans som man lägger på efteråt. Himla bra. Håller ju för jordgubbar som ni ser nu. Ni ser glansen fortfarande. Den är kvar. Även om man har ätit jordgubbar. Sen använder jag även Kajas läppenna här lite runt om. Och kan rekommendera verkligen. Det är alldeles så svårt namn på den. Bruce. Ja, någonting. Och sen har jag använt. Ska jag bara fälla ner datorn här. Den här paletten faktiskt köpte jag. Det är Charlotte Tilbury. Ja, när jag kladdar, liksom, man blir ju lite fet om fingrarna. Men den är faktiskt väldigt snygg. Nu ser ni, jag har använt den. Den här kan jag rekommendera. Den har jag på ögonen. Tycker den var jättefin. Precis de färgerna jag gillar kan jag säga. Och sen så har jag använt Kajas... oj, nu har det kommit någonting där mitt där det står. Vad det är för någonting. Jag ska bara ta upp mina glasögon. Alltid så tappar man något. Ska vi se här... Ja, precis. Kan. Där har jag varit faktiskt kan. Jag har varit där flera gånger. Och vi har kört runt där. Den tycker jag är jättesnygg. Och lägger lite där. Lägger lite så. Där. Så när man ler så är det liksom en liten äppelkindad tjej så här. Som blir glad. Och sen så brukar jag lägga lite där faktiskt. För att det lyfter lite på ögonbrynen. Vad har jag använt mer här nu? Ja, det är ju Chanels nagellack har jag här. Det hade jag sist i sista videon också. Det här snygga. Det tycker jag jättemycket om faktiskt. Tycker jag är en snygg vårfärg så där när man är lite vårlig. Sen har jag något använt mer. Ja, brunkräm ska vi ta fram också. Foundation. Den har jag använt. Guerlain kan jag rekommendera. Och färgen är följande. Ska vi se vad den är för färg. Alltså det är så smått det här när man... Ska se, 041 heter den. 04 neutral kan jag tänka mig att det är då. Den tycker jag passar min hudton. Jag är lite brun för jag har använt Ida Wargs fina brun utan sol ju. Så att den kan jag rekommendera. Både misten och tanning oil och sen så dessutom hela kroppen. Sen på mig har jag här en topp ifrån Shein. Eller Shein kan man säga också. Det är ju ett Kina-märke, men de levererar på en vecka. Och jag tycker det är väldigt prisvärt för att det är en kvalitet som håller rätt så bra. Kanske inte det bästa sytt alltid, men det håller bra och man vill ha lite modernt. Så kanske man tröttnar på det. Då kan man ju sälja det vidare. Och jag har faktiskt sålt rätt mycket på Sellpy nu. Så att det kan jag också rekommendera. Packa ner det ni inte använder, för jag har rensat i min garderob. Jag tror det var... 16 påsar som jag rensar ut.
För jag har bytt storlek lite. Så att då kunde man rensa ut lite och skicka till Selfie. Och det är precis det jag har gjort. Så att jag fortsätter snart igen. Ja, nu tänkte jag visa lite hur jag har gjort här på kontoret. Ni såg den här bilden, eller filmen när jag visade att jag hade allt skräp i den här gamla soffan. Och den har jag slängt ut nu. Så nu har jag gjort så här. Ni tittar här så kan ni få se. Här är mitt sminkbord nu istället. Och så här ser det ut. Det är alltså här jag har mitt sminkjobb. Jag älskar ju smink. Jag fullkomligt älskar läppstift. Jag älskar Chanel, Dior. Jag älskar Guerlain, Kaja tycker jag om. Jag provar den här paletten nu också med från Charlotte Tilbury. Och mina älskade parfymer. Där ser ni lite av dem. Det är ju alltså detta som är min godisfabrik. Jag äter ju inte, som ni vet, jag äter ju inte socker. Jag äter alltså inget socker. Och jag dricker ingen alkohol. Jag röker inte. Så på så sätt så kan jag unna mig ett läppstift då och då. Och det blir ju att man samlar på sig som ni ser. Men jag har fullständig kontroll. Jag vet vad det är jag har för någonting. Så att jag har ju liksom inte. Det är inte så att jag inte hittar grejerna. Utan jag vet precis vad allting är. Och det är ju en fördel när man har det så här. Sen så tycker vi ju om Tiffany-lampor. Det kanske ni har märkt här på kontoret. För om man tittar här så. Jag ska visa här lite bara först. Titta så fint med ljusen där. Och det är för att jag har sådana elektriska. Eftersom att jag har katter. Jag vill inte att de ska bränna upp sig. Sen har vi två stora kristaller här. Det är rosenkvarts. Och de köpte vi till varandra på en bröllopsdag för 15 år sedan. Sen har vi även den stora kristallen där borta som är, ni ser här. Det är ametist, hela denna stora. Den är alltså en stor ametist som ger mycket energi här inne. Och sen är det ju Tiffany-lampor, som sagt. Där är ju några ni ser. Ni ser där att det är en, två, tre. Och sen måste jag visa papegojlampan. Den fick jag när jag fyllde 50. Jag tycker ju den är jättehäftig alltså. Jag gillar ju verkligen sådana lampor. Och sen har vi ju denna. Det är ju också en av Tiffany-lamporna. Och Janne har ju en också här. Han har ju en på sitt skrivbord som är med trollsländerna. Jag tycker det är så gulligt. Och jag tycker det är så pyssligt och fint så att jag blir helt sådär. Åh, jag skulle nästan vilja lära mig att göra Tiffany-lampor. Tänk vad roligt det skulle vara. Sen så, ja, så här är ju mitt jobb då. Och jag måste bara visa, för jag älskar ju antikviteter. Jag har ju inte kanske de allra dyraste antikviteterna på något sätt. Utan det är jag köper sånt som jag gillar. Och jag är ju en tjej som gillar rokoko. Det är ju egentligen min, ja, barock. Barock och rokoko är ju min favorit. Och jag har en byrå här som är rokoko. Titta så gullig den är. Det är precis som att den försöker säga någonting här. Den liksom har munnen öppen där lite. De är som de vore levande, mina möbler. Och här har jag lite smycken och så här som jag, ja, ringar och ja, lite sånt som man vill ha. Halsband och sånt. Och sen bara få se på den här stolen jag har här vid sminket. Måste jag ju visa. Titta på den. Jag tar bort den där. Titta vad gullig den är. En sån gammal stol. Den köpte auktion och den sitter jag och sminkar mig. Sitter jag på den stolen när jag sminkar mig. Tycker jag faktiskt det är jättemysigt. Och ni får ursäkta att ha fingrarna i vägen här. Så att gamla möbler, gamla skåp. Det är ju en själ i de möblerna. Och eftersom vi bor i en gammal prästgård. Som är från 1847. Då känns det ju jättekonstigt att sätta in en modern möbel som, ja, helt fyrkant eller någonting. Det är liksom passat det här inne. Vi har provat det och det är inte snyggt liksom. Det är som att huset säger, nej, nu ska det vara något gammalt här. Så att sekelskiftes prylar tycker jag ju om. Och barock, rokoko som jag sa. Jag tycker det är vackert. Jag tycker även om det här som Carl Larsson-stilen också. Det kan vara på verandorna och sådär. Och köket går ju i Carl Larsson-stil.
Det kan man ju faktiskt säga. Så att, ja, jag gillar det. Jag tycker det är jättemysigt. Jag måste ju visa lite på skrivbordet också. Jag har ju en ängel förstås. Eftersom att jag jobbar med detta som jag gör. Som sig bör. Här är lite mera läppstift och nagellack från Kosta Boda. Som ni ser, en sko där. Och sen har vi vattenflaska förstås. Datorn är ju liksom huvudjobbet här. Det är ju väldigt viktigt med dator kan jag ju säga. Padda finns det också, en gammal där som jag ibland använder. Sen har jag min stora kristall, Super 7-kristallen här. Den är ju väldigt, väldigt unik för att den är så stor. Och den healar jag människor med. Mina tarotkort ligger där. Så att här sitter jag och jobbar. Och jag råkar trycka av. Ja, här sitter jag och jobbar skulle jag säga på mitt kontor. Och det trivs jag väldigt bra med faktiskt. Jag tycker det är jättemysigt här. Det gamla skrivbordet här är ett gammalt köpmansskrivbord som jag köpt av den gamla affären här i byn. Och det är ju väldigt roligt att kunna handla liksom någonting lokalt. Det är en bysnickare som har gjort. Så att det är ju liksom en... Ja, vad ska man säga? Det är själ i det som jag har. Jag väljer med hjärtat, inte med hjärnan. För jag väljer inte grejer som ska vara värda pengar eller något sånt. Utan det är ju när jag köper antikviteter eller gamla grejer eller på loppis. Då är det för att det ska vara själ i det för kontoret. Eller för huset. Eller för tv-rummet eller vad som helst. Så jag gillar verkligen det här och jag trivs väldigt bra att sitta här och jobba. Så när det ringer så sitter jag här. Bokföringen gör jag här och skriver lite, som sagt, bloggar och så. Och sen så när jag gör sminkvideos eller visar någon smink så sitter jag där borta. Och på så vis så har man liksom ett mysigt ställe att vara på. Att man har en speciell avdelning där man liksom jobbar. För det är ett hemmakontor. Det här är ju precis som de säger här nu. Att man ska börja tänka på hemmakontor. Hur man har det. Att så här kan man ha det. Alltså man kan ha det lite stökigt. Man kan ha lite grejer. Och man kan ha en blomma. Och lite hemtrevligt. Så ser det ut hos mig. Jaha, nu är vi på väg till stan igen. Kan du titta hit med glasögonen? Titta. Hans nya glasögon. Nu ser jag ingenting. Nu äntligen ser han. Äntligen får han se. Nu vet jag vem jag är gift med helt ja. Plötsligt. Nu ser han allt. Alla skavanker på mig. Ja, vi är på väg in till city. Jag har inte hittat några än. Ja, det är tur det i alla fall. Det är tur det. Vad är det? Ja, vi är på väg till city. Vi ska åka till Jannes tvillingbrors grav. För han fyller år idag. Han fyller 60 år idag och det betyder ju att min man fyller 60 år imorgon. Och nu undrar alla andra hur det kommer sig. Hur kommer det sig att ett enäggstvillingspar fyller på två olika dagar? Och inte samma år heller. Jo. Jo, det är samma år. Men det är så här i alla fall att det beror på att Janne föddes, nu ska vi se, du föddes 7 minuter över va? Nej, 6 minuter över. 6 minuter över 12 på natten och min bror föddes 1 minut i 12. I 12, ja. Mitt på natten. Och Jannes mamma, hon visste inte om på den tiden, det är ju 60 år sedan, att hon hade 2 barn i magen. Så Janne, han var surprise alltså. Så att han... De hade inga kläder till mig så jag fick gå naken ett år. Nej då. Det ordnade de kläder förstås, självklart. Så att... Jo, nej men han går naken fortfarande, så naken igen. Fy fan. Åh, herregud. Nej men som sagt, så på det hållet blev det. Så att nu så ska vi tända ett ljus på graven och sen så ska vi åka fika med Jannes mamma med behörigt avstånd. Och Jannes syster, vi tänkte sitta på en uteservering med visir och grejer för att... Och varsin kikare. Ja. Och kika till varandra så vi kan se varandra. Jag kära någon, ja detta är ju inte klokt som det är. Så att vi kan inte fira Jannes 60-årsdag som vanligt. Vi kommer ha ett eget firande med man och jag, men Janne och jag, men det går ju inte att ha ett kalas nu. Ursäkta mig, som vanligt, vi har inte firat det. Nej men alltså, när det har varit 50 års, ja men alltså sånt där. När det hade 50 år, då var det mycket folk. Ja, jag menar det. Och nu så är det som det är, men
Det är inget att göra åt, utan vi får ta ett stort kalas i sommar. Och då kan vi fira också att vi har varit tillsammans i 40 år, tänkte vi. Så att då kan man göra ett kombinerat firande. Men just nu så är det ju bara att gilla läget, som sagt. Pandemin som det är. Så nu ska vi in till stan och kolla läget och göra Växjö osäkert. Ja, det har hänt lite här faktiskt. Det ser ju lite annorlunda ut nu, eller vad säger ni? Vi ska gå runt här och titta. Ja, det har hänt lite med den vackra husbussen. Nu har vi gjort lite grejer här. Eller jag ska inte ta åt mig äran, det är Janne. Han har lackat bussen. Så nu är ju vår friluftsbuss på gång på G. Så nu är det inuti som gäller. Så utanpå börjar det bli grejer som ser bra ut här. Så nu händer det saker med vår lilla friluftsbuss. Hallå allihopa. Nu är vi på väg till Växjö igen. Vi som åker in då och då till Växjö. Får vi lov att säga att vi måste. Och det är ju pandemi fortfarande, så vi tänker mycket på det. Så vi har munskydd och plasthandskar fortfarande. Hur länge det blir vet vi inte. Men idag smäller det, Anne. Då får vi vara fitt sprut. Idag ska vi få vaccinet. Alltså jag är så glad. Fattar ni alltså? Det kan ju innebära att vi får en spruta till. Vilket jag förmodar. Och det ska vara Pfizer vad jag vet, vad jag har hört. För att jag har ju en blodkroppssjukdom. Så att då är det noga det här med att kolla hur detta går. Så överlever jag inte, så är det min sista vlogg. Nej, Peppa tar inte det. Nej, vad fan. Nej, upp vad hemskt. Nej, men nu så bär det iväg. Och det ska bli väldigt kul faktiskt att börja den här resan. Och se hur man mår sen också. För det vet vi ju inte hur det här kommer gå ju. Så nu kör vi längs med åsnen. Och nu är det en stor traktor framför oss som står i vägen. Så att vi är på väg och hundarna med. Och vi ska ställa oss svalt. Och så har vi införskaffat fläktar som går batteri. Alltså inte bilbatteri utan vanligt batteri. Som fläktar och ventilerar när bilen är avstängd också. Så att, så gör vi med det. Vi är ju inte färdiga med våran husbilsväns hundbil ännu. Så att därför så måste vi bete oss på det viset. Vi är lite bekväma med vädret. Vi vill inte gå ut när det är under 5 plus. När det är under 5 plus, då vill vi inte vara ute och göra sånt. Alltså, vi är ute på andra saker men inte just stå och snickra i kylan och så. Det har vi gjort. Vi har varit där. I have been there. Stått ute i snöstorm och regnrusk och allt vad det finns i väder. Och huggt ved. Och vad har vi gjort? Ja, allt. Klyft ved, målat och snickrat. Och allt har vi gjort så utomhus i alla väder. Men nu har vi blivit lite bekväma av oss. Så vi hoppar det den här gången. Vi väntar till det blir lite mer vårligt. Kan ha med åldern att göra. Ja, det kan ha med åldern att göra. Här är det så vackert. Titta ut här. Så här ser det ut när vi kör till stan. Då är det så här mysigt och fint. Lilla åsnen. Ja, den är inte så liten förresten. Här är en vikingagrav förresten. Vi kör förbi nu. Och sen är det vackra sjön där ute. Jag vet inte om ni ser det glittrar. Verkligen fint. Ja, det är en lyx att få bo på landet, säger jag. Och det har jag sagt i alla år vi har bott här ute. Hur länge har vi bott nu? 25. 25 år har vi bott här ute nu. I augusti blir 25 år. Ja, så alltså, gud vad tog den tiden vägen. Det har gått jättefort, men alltså, jag ångrar inte en sekund att vi flyttade från city till landet. Inte ett dugg. Det är jättemysigt. Titta här, kolla så mycket. Det är så fint. Det är så fint. Och här ligger nästa prästgård. Det är Skatelös prästgård. Våran prästgård, och där hängde en rysk flagga på Skatelös prästgård, det var värst. Det är många ryssar tydligen som köper prästgårdar i Småland. Släktingar till dig. Släktingar, en av alla mina kusiner som jag har någonstans där. Jag funderar faktiskt på att göra sån här test med DNA-test och se vad alla mina släktingar är någonstans. Jaha, nu bara iväg, vi är snart framme. Jag är på vårdcentralen och väntar på min spruta. Janne, han är där inne någonstans. Så här ser det ut på mina kär. Där är Bamse. Nu ska vi se här. Nu ska jag få mitt vaccin här, min son. Tycker du? Ja, det kändes inte mycket du. Nej. Det är en tunn nål. Ja. Ja, verkligen. Ja. Så, då är det klart. Ja, tack så mycket. Ja, vi kan se.
ser Lyster när hon sitter och luftar sig när vi kör hem här från stan efter vi har vaccinerat oss. Och Tasha, är du med? Jag har fått glass. Tasha! Tasha Mandemalvassa, hej! Hej, vad gör du? Ja, ni älskar att åka bil. Det är så mysigt, Matte. Jag tycker det är så kul och spännande, alla lukter och sånt. Och så nu fick jag smaka Mattes glass också. Jättegott. Ja, hej då. Nu så är jag hemma och jag tänkte jag skulle visa. För jag har nämligen varit på Erikshjälpen här och köpt fina saker som jag tror alla tycker är gulligt att ha på landet. Och jag köpte här en liten bricka. En sån här bricka som jag ska ha till att ställa lite parfymer och smink på kanske vid någon foto när jag ska fota. 25 kronor som hittat med andra ord. Jag hittade även den här. Titta så gulligt. Ska jag backa lite sådär. Ser ni? En korg. Och sen en fake pelargon i som är fake. Men det gör ju inget. Och jag tänkte så här för att det är ju fortfarande för kallt att sätta pelargon ute. Så då tänkte jag att köpa en sån här fake så länge. Och den kostade 45 kronor den här. Och jag vet att de där är ganska dyra när det är såna här siden fake blommor. Och sen den här lilla korgen som jag köpte som jag ska ha till här. Den kostade 27 kronor som hittat. I fina affären får man ge betydligt mer kan jag ju säga. Sen hittade jag även de här två små brickorna. Det är såna här små brickor som man har egentligen till när man dukar. Att man sätter fat på. Men jag tänkte jag skulle ställa något fint på bordet. Med de här brickorna. Tänkte jag. Och de kostade 22 kronor styck. Och de är jättetunga. Så jag tror faktiskt de är gusum. Som är special med mässingsprylar. Sen köpte jag. Det här är någonting som jag verkligen kan rekommendera. Här är alltså handvävda servetter. Ja, det är ju nästan hemskt att säga. Men de är världens bästa att putsa glas med. Och här har jag gett 15 kronor styck för de här servetterna. Ja, det är ju liksom verkligen... Ja, det är inte klokt egentligen. Även här en gammal duk som är handknypplad spets på. Ser ni där vad fin den är? Handknypplad spets. En rätt så stor duk som jag ska ha ute på verandan. 35 kronor som hittat. Och sen köpte jag en sån här glasburk som är en spagettiburk ni ser. Den lägger jag... använda batterier i, för man måste samla det i en glasburk, för annars så kan batterierna ta eld eller ja, spricka och såna här saker. Om de gör det så är de inom glas när man samlar hemma och liksom gör av med. Denna stora spagettiburk kostade 45 kronor. Den kanske inte var den billigaste, men jag behövde en sån burk, för det är guld värt alltså. Sen hittade jag någonting som jag är väldigt glad för. Och det är en flätstickad filt. Jag vet inte om det syns. Jo, där ser ni lite. Flätstickad filt som jag vet i såna här i bomull är denna. Och de är ju inte billiga. Och det är en pläd och den är rätt så stor. Och jag gav endast... Ja, titta själva alltså. Du vet om du ska köpa en sån i fina affären. 30 kronor gav jag för denna. I fina affären får du ge säkert 400-500 kronor för en sån här filt. En pläd som är alltså i bomull flätstickad, jättestor. Och den tänkte jag att man kan ha på sommarkvällen när man sitter ute på glasverandan. Och ha maxlarna så här istället för en tröja. Alltså jag är så glad för den filten. Och den är ju inte dyr alltså. Jag kan ju rekommendera handla på loppis alltså. Sen köpte jag de här. Kitchen Garden står på de här. De här tyckte jag var jättegulliga för att det är nämligen så att jag köper mycket örter som jag köper i affären då och klipper ner i mat. Brukar jag absolut använda örter. Och den här lilla lådan som är inplastad kostar alltså 35 kronor. Ja, jag tyckte den var jättefin med riktiga muttrar på här. Jag vet inte om det syns, där ser ni det riktiga muttrar på. Ja, den gillade jag. Och det fanns en mindre storlek också för att tänka om jag har lite mindre planter och inte har så mycket som jag ska... köra ner i en kruka. Så inplastad. Jättegullig. Den gav jag 30 kronor för. Alltså. Ja, ni vet ju själva. I fina affären får man ge väldigt, väldigt mycket mer. Så köpte jag en pelargon till. 45 kronor kostade den. Och sen även denna plåtkrukan. Som jag tyckte var fin att ha ute på verandan också. Och den ser ni där. 22 kronor i plåt. Helt felfri. Inga fel på. Jättefin under och allting. Det ser helt ny ut. Ja, alltså,
Ja, loppis är roligt. Och man hittar så mycket fynd. Och det är ju jättebra, för det går ju till folk som behöver hjälp. Och det är ju så perfekt. Så jag kan rekommendera er att ta en runda till Erikshjälpen om ni kan. Ha munskydd och handskar. Jag har ju fått mitt stick här på armen. Jag känner ingenting. Så att nu hoppas jag på att bli fullvaccinerad. Men jag kommer ändå hålla väldigt med avstånd. Var noga med munskydd och sådana saker bland folk. Och plasthandskar har jag på mig igen när jag är ute. Jag rekommenderar det också. Så nu har ni sett lite vad jag har fyndat. Nu sitter jag här i mitt kontor och har sminkat mig lite. Det är morgon och det är en fantastisk dag. Jag har på mig ett jättesött linne här som är lite bubbligt här framme. Och det är ett linne ifrån Shein eller vad det heter. Och sen har jag en linneskjorta från Hennes & Mauritz. Och det är faktiskt ifrån herravdelningen, ska jag säga. Så att man kan hitta saker där också, min son. Jag köpte en likadan till min man. Jättefin faktiskt. Jo, jag tänkte ju säga det att jag följer ju mycket på YouTube och sociala medier, som ni vet. Och just detta med att jag ser att det är den här Olof som attackerar folk. Och jag ser Anjo som sitter och verkligen sorterar upp allting. Clue News gör det också. Och jag ser också att stackars Joakim Lundberg verkligen råkar ut för de värsta. Att han blir, han är så snäll och duktig och han är verkligen, jag känner inte honom privat på något sätt. Men jag tycker det är så synd att vi inte stöttar varann istället för att sänka varann. Och därför så vill jag säga det på den här videon, som är en vlogg som ni har fått hänga med på. Det är på lite allt möjligt, kan jag säga. Det är från att fixa ordning mitt kontor till ta vaccinationsspruta och allting. Alla de här sakerna som jag vill säga om detta är ju just att jag tycker det är synd att folk ska hata. För jag råkar ut för hat-DM. Och jag har till och med fått ett litet eksem här vid ögat för att jag grät så. För jag tycker jag blir så arg. Jag blir inte ledsen, men jag blir arg. Jag blir så arg att folk är taskiga mot varandra och sitter bakom en skärm och döljer sig. Men när det gäller Joakim Lundberg så tycker jag riktigt synd om honom att det har blivit en sån jakt på honom. Att de ska sätta in, alltså de ska hacka sig in i deras system och de ska minsann se till att de får på Darknet lägga ut live Big Brothers version på deras liv. Och de har ju små barn och han har fru och de har ett liv. Herregud, låt folk vara liksom. Herregud, vad är det för någonting? Varför vill man göra så? Det kan jag inte förstå faktiskt. Utan är det så att Joakim Lundberg vill göra det, en livestreaming hemifrån, så låt honom göra det själv. Inte ska man hacka sig in i någons system och göra på det viset. Nej, jag tycker det går för långt. Och sen det här flashandet med pengar. Det är ju inte någon jämförelse att någon ska vara rikast eller bäst eller någonting. Nej, jag kan inte med sånt heller. Jag tycker det är kul att visa upp fina saker jag med. Antikviteter och grejer jag köpt och så. Men det handlar ju inte om att på något sätt flasha för att bräcka någon. Utan det är ju för att visa vad jag tycker om. Och där har ju Jocke och jag faktiskt en sak gemensamt. Och det är ju märkesgrejer. Det tycker jag är jättekul också. Och jag håller fullkomligt med honom. Man använder absolut inte några äkta varor ute på stan för att man kan bli rånad. Utan det håller man i ett kassaskåp någonstans. Så att det är helt riktigt. Så ska man göra. Och sen vill jag också säga att jag älskar att vlogga. Jag hoppas att ni följer mig här. Gillar, tummen upp och så. Och följer mig så att jag får fortsätta med detta. För att jag är ju egentligen coach. Jag jobbar som coach och jag jobbar som medium. Och jag ser vad personen behöver för hjälp i sitt liv för att komma framåt. Och det är ju mitt jobb egentligen, så att säga. Men jag vill ju vlogga mer och mer och vill visa mer och mer smink och tutorials och hauls förstås. Jag älskar kläder och detta. Så att jag kan bara säga lite kort här att jag har använt mina ögonbryn idag. Har jag använt NYX. Här ser ni det sättet, det är ljust. Och till lite för att få upp lite lyster
Kajas som jag har visat tidigare. Jag har använt Rouge Terry och jag har använt ögonskugga här, Terry också. Även denna från Makeup Mecca som jag köpte för 30 kronor. Alltså från budget till noll kan man ju säga. Eller till verkligen dyrt. Men budget 30 kronor för en ögonskugga. Då undrar man ju när en sån här dyr ögonskugga kostar multum. Vad är det för skillnad liksom? Ja, det kan ju vara i formulan. Det kan vara i hur det täcker och så. Men jösses, kan det vara en sån stor skillnad. Men någonting som jag har märkt gör skillnad. För jag har använt verkligen dyra märken på rynkkrämer och just ögonkrämer. För att jag är torr runt ögonen och behöver verkligen smörja mina ögon. Och runt om alltså. Och även ansiktet och så. För att hålla så mycket rynkor borta som möjligt. Jag tycker det är vackert med rynkor. Det är inte därför. Men det är att jag blir torr i hyn av rynkorna. Och då har jag använt det här. Det är Age Delay Eye från Aco. Av alla ställen. Det är faktiskt den bästa jag använt. Den kostar 129 på rea. Alltså man blir helt ibland. Alltså jösses, jag är jätte... Väldigt mycket andra pengar för den här kan jag ju säga. Och jag har gett väldigt mycket andra pengar för den här kan jag säga. Ni ser vi har använt den också. Så att ja, det är ju inte alltid det dyraste som är det bästa. Utan det är ju faktiskt så att man har olika hudformer och hudelasticitet och torr och inte och så vidare. Men just ögonen här, så jag har ett litet eksem här för... Jag var så arg så jag grät när jag fick såna här hat-DMs till mig. Och jag tycker det är så onödigt att... varför ska man vara taskig? Nej, vad tråkigt. Det är ju tråkigt ju. Det är mycket roligare att vara glad och trevlig tycker jag. Jag försöker i alla fall göra mitt liv så gott så mycket som möjligt. Och jag försöker att verkligen visa mitt liv så mycket som möjligt. Så ni ska se att det finns faktiskt kärlek. Man kan vara gifta i 40 år som min man och jag. Man kan vara lycklig och man kan fortsätta vara lycklig. Man kan jobba på ett förhållande så att man får det superbäst. Verkligen. Så att det finns hur mycket man kan göra som helst för det. Och därför så vill jag verkligen rekommendera kärleken. Och det är ju den jag pratar mycket om i min coachning. Eftersom att jag jobbar som parterapeut också. Och har ju väldigt mycket erfarenhet av förhållande. Eftersom att jag har varit ihop med min man så länge som 40 år. Så att jag ville bara säga det här var i fall om er YouTubers där ute. Joakim Lundell, Anjo Klu, Elvis, Einar. Alltså alla de här som lokal kallas han ju. Jag säger lokal, jag vet inte varför jag har sagt det. Ja, det är väl för att man tänker engelskt på något sätt. Men lokal som säger så jättehemska saker om Klus... barn och familj. Nej, alltså ni gör inte så. En dag kommer ni ångra er alltså. Alltså jag är gammal och vis. Inte bra. Säg inte så om varann. Utan var inte så arga och dramatiska. Ring mig så ska jag hjälpa er och lotsa er igenom den här krisen. Det kan jag lova er. Att det, där är jag bra på att förhandla. Var diplomatisk. Se till att alla får någonting. Samarbeta och jämka. Försök att jämka lite. Ingen är perfekt. Det är ingen som är perfekt här i världen. Inte ens jag. Absolut inte. Så att ja, jag vill bara säga lite ord om detta i slutet här. Och som sagt, gilla, kommentera och tack för att ni tittar så länge på min video som detta. Jag gör långa videos, jag vet. Men jag kan inte låta bli för jag tycker det är roligt. Och det är kanske också för att jag jobbar på tv. Jag har filmat jättemycket, eller inte filmat det har jag inte gjort. Men jag har varit både bakom och framför kameran fast som studioman. Och jag har varit producentassistent. Jag har... stått framför kameran. Jag har gjort sketcher med Peter och Fredde. Eller ja, så att... Ja, så det är så kul. Jag älskar att filma. Så att, och hoppas ni tycker kvaliteten är någorlunda i varje fall. Jag försöker jobba på den. Och lära mig mer och mer om tekniken förstås. Så att ni får jättegärna kommentera. Och hittar ni inte mig så ni kan kommentera mig här på YouTube. För jag vet inte varför de stänger av mina kommentarer. Det är inte jag som gör det. Utan det är YouTube. Och är det så att ni vill kommentera mig så gå in på min Instagram. Charlottas Medium.
Alltså Instagram Charlottas medium. Och det står här nere i beskrivningen också. Där ni kan hitta mig eller om mig i min, på min kanal. Så kan ni ju kommentera mina videos där då. Eftersom att YouTube av någon underlig anledning har stängt av mina kommentarer. Jag vet inte varför. Jag tycker det är jättekonstigt. Men jag har frågat dem 1000 gånger och får inga svar. Så är det någon som kan hjälpa mig med detta? Clue till exempel. Du är duktig på att hjälpa folk också. Kan du hjälpa mig med detta? Varför jag är avstängd med kommentarer? Så hjälp mig! Ja, jag behöver er. Jag behöver verkligen er. Så jag hoppas att ni prenumererar, gillar och kommenterar. Och kollar på Instagram. Följ mig där. Charlottas medium. Jag har även en blogg och det syns på Instagram allting. Där kan ni läsa om allting. Jag har Facebook. Ja, jag finns lite överallt. Ha det så gott nu. Och nu ska jag stänga av min kamera och fortsätta min morgon i fågelkvittret. Jag önskar alla kärlek. Det ska ni veta. Ha det gott nu. Hej hej.